Hej och välkomna till Hunting Family. Idag ska vi lösa lite problem som vi har haft sen vi gjorde den där filmen som är där uppe. Det här är min 22, den har ni sett några gånger innan på den här kanalen. Vi fixade precisionen på den här för några veckor sedan. Men vi skapade också ett annat problem som vi måste ta itu med. Och det är att den slutade kasta ut tomhylsor när man skjuter med den. Den kastar ut när man skjuter, men det går inte att göra patroner ut till exempel. För att jag slipar för tajta toleranser, så det går inte längre. Så, nu ska jag plocka isär den här och byta ut den till någonting som jag har här borta. Var är den? Där är den. Och där har vi det. En starkare urdragare gjort i typ verktygsstål som jag har förstått. Och en starkare fjäder som ska kunna grabba tag i tomhylsorna på ett bättre sätt och få ut dem med den här mjukmetallurdragaren som sitter i original. Fullt med barn överallt här som springer omkring. Lev med det. Rensa bordet. Och då tänkte jag, igår sa vi någonting, att vi skulle hämta en grej. Det har vi gjort. Så nu tänkte jag, nu medan jag tar och plockar isär den här bössan så får ni åka iväg och titta vad vi gjorde då. Hej då! Halvvägs ska mäta det vi ska hämta. Det är vid Dragon's Gate nu. Det är inte en drake. Nej, det är inte en drake. Tyvärr, det är inte en drake. Jag önskar det vore en drake. Får man jaga med drake? Det, måste, det är inte mot fordon, det måste man fylla. Ja, det kan inte måste man fylla. Det kan inte vara några regler på att jaga med drake. Det måste där man fylla. Där kan de, kanske. Det kanske är. Vi har hämtat den här grejen nu. Grejen, den är vit. Vi filmade ingenting när vi tog emot den, för det var lite känslosamt. Ja, men vi kanske ska visa nu. Ska vi avslöja vad det är? Nej, inte än. Inte? Vi tar det sen. Vi kör en bit först. Okay. Och så får vi se vad det är för något. Ja. Är det spännande? Och det vi har i bakluckan är... En samojed! Här är Bamse. Och han är 1 år gammal. Sen vi ska... Först ska vi ha honom på test i 2 veckor och se så att det verkligen fungerar. Och om det går bra allting så kommer vi att behålla honom. Ja, det var så här att vi fick möjligheten av en kompis som jag umgås med som har 2 samojeder. Hon visste om att ett kullsyskon till en av hennes hundar skulle bli omplacerad. Och så började hon fråga så här, känner du någon som kanske vill ha en samojed som är ute för omplacering? Det blev du. Och då blev det jag. Lite oväntat kanske. Det blev du som kände dig själv helt enkelt som ville ha samojed. Det blev jag som kände mig själv. Ja. Och det är ju framförallt för att vi faktiskt vill ha en draghund som hjälper oss att dra på vintrarna. Och dra släden på vintrarna och som kan träna med oss som vill springa. Och när jag är ute och springer så får jag dra diesel. Det kommer jag inte behöva göra med Bamse, kan jag säga. Nej, alltså han kommer dra mig. Han är ju en riktig draghund. Ja, ja. Precis. Och sen så, alltså... Och sen så även att vi har märkt väldigt mycket att så fort det är en annan hund med så brukar diesel vara betydligt lugnare. För han har ju sina problem, kan man säga. Så att även lite som stödhund till diesel hoppas vi att det ska fungera som. Men det får vi se. Vi ska ha honom på prov nu i 2 veckor och hoppas att det går bra och att det funkar. Ja. De är väldigt sprättiga nu, men de har ju bara känt varandra i 4 timmar. Eller ja, de träffades en gång för 2 veckor sedan också, men de har ju lugnat sig betydligt från första mötet. Ja, de är ung hundar bägge två. Liksom. Ja, Diesel är 2 och Bamse är 1. Ja, då får vi se hur det här går då. Då öppnar vi det här nya från Kid. Kid gör ju prylar till Ruger Tiers 2 som ska vara liksom... betydligt mycket bättre och tajtare toleranser och så vidare. För det jag gjorde var att jag hade ju sönder mitt slutstycke i princip. Så att det inte går att använda det. Ja, den matar inte ut helt enkelt, så det går bara att skjuta. Ett skott i taget liksom. Den här liksom kroken, den förra hade vinkel, jag ska se, syns det? Där. Den förra hade sån vinkel, den här har sån vinkel. Stor skillnad va? Jag fick en blöt bebis, han har förlorat vattenkriget så att
Jag tror hunden vinner. Det är min foppatoffla. Då tar vi och stoppar tillbaka den gamla urdragaren i påsen ifall vi skulle typ tappa bort den här, vilket kan hända. Bakreden. Hjälpa. Verkar det bli. Så, då ska vi tillbaka med själva avtryckaren igen. Känns det bra. Då får vi väl ta oss iväg och se om den skjuter då. Det enda vi ska lyckas med idag är att se om den matar och matar ut som den ska. Ingen precisionsskytte, vi ska bara se om bössan funkar som den ska. Alla 10 skott i det här magasinet ska ladda och laddas ut, flyga ut i bössan utan eldavbrott. För det har han inte gjort sen jag tajtade till. Jag tajtade ju till patronläget på den här bössan. Och det blev bra. Alltså den skjuter riktigt bra nu. Med en ammunition som var helt obrukbar förut. Barnvagnar är så användbara. Framförallt en sån cykelbarnvagn som vi har nu. För den har så stora hjul som man kan köra i skogen. Det är hur bra som helst. Helt perfekt att använda som skjutbänk. Så, perfekt. Flyger skotten ut eller inte? Och vi har ett tomt lopp. Perfekt! Då är nästa del av testet. Det var alltså ett magasin utan eldavbrott. Det är helt underbart. Men vad gör vi när vi jagar? Jo, vi fyller magasinet. Vi laddar bössan. Vi smyger omkring i en timme ungefär. Sen är vi klar. Vi skjuter aldrig. Vi tar ut magasinet. Vi drar bak slutstycket. Ah, attans. Den följer inte med ut. Okej, så vi har fortfarande problem alltså. Den laddar om bra. Det går att skjuta med den. Men det går inte att göra patron nu. Då vet jag vad jag måste göra. Då måste jag ta ut pipan och ta och fila lite grann i själva spåret där urdragaren ska gå. Nu finns det bara en lösning på problemet. Antingen har med sig någon form av verktyg, det är helt underkänt. Utan lösningen blir alltså att skjuta ut skottet. Och där ska vi inte hålla på med på jakt, det blir konstigt. Vi tar några skott till bara för att det är roligt. Vi är inte riktigt hemma än alltså, men det är ändå skönt att få komma ut och panga lite grann. Ni som följer kanalen, ni vet ju om att det gäller att bygga ett hus och det är typ det mest stressfulla saken jag någonsin gjort i mitt liv, eller på att säga. Kanske inte, men nästan till i alla fall. Men det går bra, det går fort framåt och det är så kul att ni är så många som är med och tittar. Men jag tänkte att vi ska testa en grej. Ni som har kollat så här långt in i filmen, det är ni som brukar titta på vår kanal, som tittar på hela filmerna. Jag tänkte testa, om ni skulle vilja, när ni sitter framför tvn och kollar på oss, kollar på våra filmer. Om ni skulle vilja ta en bild med mobilen på typ Instagram och dela den i stories och skriva typ kollar på Hunting Family, det är kul. Och tagga oss så vi ser att ni taggar oss. Så kommer vi tagga tillbaka, dela att ni har delat bilden. Så får vi se om vi kan ge kanalen en liten uppsving nu medan vi håller på och bygger. Det vore väldigt kul om ni gjorde det och vi skulle vara evigt tacksamma. Vi skulle tycka det var väldigt roligt i alla fall och vi kommer dela tillbaka definitivt. Så tydligen har vi en ny hund. Bössan funkar inte som den ska. Vi bygger hus. Tack för att ni kollade på Hunting Family. Vi ses nästa gång. Hej då!